Vi blev förälskade i dig förra veckan och vi är kära i dig fortfarande. Ja, så sa juryn, Let's Dance-juryn till skådespelaren Gustav Hammarsten igår kväll. Mm. Fina ord. Ja, fantastiska ord. Ja, och du öppnade ju på ett chockartat sätt veckan där innan under premiären. Ja. Du var ju som värsta panten där i de där satinbyxorna. Ja, och paljetterna. Ja, oväntat. Ja, även för mig. Det vet inte jag, men för dig var det kanske. Ja, det var lite överraskande att jag hade såna mjuka höfter. Ja. Gustav, vi ska prata mycket om Let's Dance. Vi ska också prata om film- och skådespelarkarriären. Och vilka önskeskurkar du skulle vilja spela. Eller önskeroller du vill spela. Spännande. Men du, jag tänker på hur känns det i kroppen då en dag som det, alltså dagen efter så här. Det är ganska sent och mycket träning i veckan och sådär. Och nu och laddning. Hur känner du det då? Det är som att man har haft liksom en lång dansseminarievecka. Ja, du ser ju oerhört fokuserad ut där. Ja. Eller hur? Men sen säger du att jag har handen fel på ja, ryggen där. Ja, men det är så där. Mycket tekniskt alltså. Det hur ska man ha den då? Ja, tummen där, det tror jag är poängavdrag. Jaha, så det ska vara jag liksom... Jag vet inte. Nej. Nej, men alltså det... Det är väldigt fint. Men har du haft... Har du, nu när du börjat, känner du att du... Tror du att du har haft tid dig en del av det här tidigare? Liksom? Nej, men alltså jag anade eller hoppades att det fanns lite dans i mig. Ja. Och så tänkte jag, är det kanske bara jag själv som har inbillat mig det? Men det visade sig att det fanns en liten dancer där inne. Vad säger de nära dig då? Som ja, de stöttar otroligt mycket. Ja. Men blev de förvånade eller kändes det som att de också trodde att det kanske fanns något där inne i det? Ja, men lite förvånade. Men de kanske också anade det. Ja. Ja, vad coolt. Mm. Men jag får bara säga, det är också Jasmin, min danspartner. Ja. Som är, jag har ju skojat lite att hon är hård. Men alltså hon, det är ju perfekt. Det är kemi, vi har samma humor. Alltså alla de här proffsdansarna är liksom... Vilket jobb de gör. Mm. Ja. Jasmin speciellt. Hon sitter inte här. Nej, men hon nästa brukar du vara här hela veckan. Var är hon? Vänta då till några veckor så är ni liksom hoptejpade nästan. Ja, men det måste ju fungera. Alltså, man måste ju fungera också. Det är det jag menar. Man måste inte bara... vara en bra danscoach. Det måste ju funka liksom i kemin och att man, för det är ju rätt in i danslokalen. Ja. Svettig och... Men då tänker jag som skådis då, både på vita duken och på scenen då för din del, det är väl lite grann samma sak där. Man börjar jobba med några stycken i en pjäs eller en film och så gäller det att klicka och få till ett bra samarbete. Ja, jag menar, man måste ju direkt in i rävsaxen, eller vad ska jag säga. Det är ju ingen, det är bara, nu måste vi göra det här. Nu kör vi skilsmässan och sen kör vi liksom hånglet efter lunch. Och det måste man göra ändå. Ja. Men om man möter en person som man känner så här, ah, men vi litar på varandra vi har ungefär samma inställning till det här. Då kan man ju direkt börja jobba. Mm. Har du varit med om både och? Alltså, när det har stämt och när det inte har, när man inte har haft den där inställningen tillsammans kan vi liksom... Ja, men det är klart att man... Så är det ju. Det är som om man träffar människor var som helst. Ibland känner man så här... Man klickar inte så där. Och ibland kan det ju... Alltså, ibland kan man ju... Alltså, i skådespeleri kan man känna så här att man kan... Man verkligen nästan inte... Man säger så här, vi är inte kompisar. Men då kan man, det kan man ju också hitta energi ibland. Ja. Men för mig är det alltid... Alltså, om man kan lita på varann och känna så här... Men vi är trygga. Ja. Då kan man liksom komma långt. Mm. Ja, du har ju en fin karriär också, skådespelarkarriär. Jag tror jag var det tidigt 90-tal som jag... Det får du inte säga. Nej, förlåt Gustav. Jag ville bara liksom ge dig så här. Du har ju varit med länge nu. Ja, jag vet. Min kropp känner det. Precis. Ja. Men jag tror att de flesta ändå på något sätt upptäckte dig och tog till sig dig och din, ska vi säga, ditt skådespeleri tillsammans med Velourgörande. Ja, eller hur? Ja. Ska vi minnas lite grann? Ja, vi tittar lite på tillsammans. Man skulle kunna säga att vi människor är som gröt. Först är vi som de små havregrynen. Vi är små, torra, sköra, ensamma. Men sen kokas vi ihop med de andra havregrynen och då blir vi mjuka. Vi kokar ihop så att det ena grynet, det kan inte skiljas från det andra. Vi klibbar ihop och är nästan upplösta. Men tillsammans blir vi en stor gröt som är varm, god och nyttig och ganska vacker också. Jag tycker faktiskt att gröten är vacker. Ja, då är vi inte längre små, torra och isolerade, utan istället har vi blivit varma, mjuka och sammanklibbade. Vi är en del av någonting som är större än vi själva. Och ibland så känns ju livet faktiskt som en enda stor gröt också. Tycker ni inte det?
Precis så gör du när du gör gröt hemma också. Ja, det är som hemma hos mig. Det precis. Ja, men vilket, och det var ju, det utspelade sig ut kollektiv, får man säga då, den här filmen. Och du blev ju lite väl ogörande med hela svenska folket på något sätt. Ja, ja, det... Den här mjuka killen. Mjukismannen. Ja, mjukismannen, ja. Men alltså, det är klart att du måste ha blivit glad för den uppskattningen och allt det där du fick och den plattformen och så. Men har du ibland känt att det har blivit lite mycket, att du har förknippat för mycket med den mannen? Lite mycket mjukt, ja. Ja, men det var ju flera år när alla bara liksom ville att jag skulle vara så mjuk Så att, och det, ja, men jag tror att alla skådespelare, men om jag talar för mig själv, så vill man ju, man vill ju utmanas, man vill ju göra olika saker, man vill liksom inte göra samma hela tiden. Nej. Men är inte det lite svårt där då? För att då fick du väldigt mycket uppmärksamhet för det, och folk vill att du ska ge dig fina roller och allting så här, och där du ska vara ungefär. Så är det inte rätt svårt? Och även privat. Många var... Alltså, när jag gick på gatan så var det mycket folk som la huvudet på sne och hej, snuttiputt, va? Men hur mycket finns det av dig i det, tror du då? Ja, men lite finns det ju. Ja. Men ja... Fråga min familj och att det finns en annan sida också. Ät upp gröten! Precis. Det är inget jäkla fint här. Ja. Nej, men jag kan tänka mig det. Å ena sidan då, som säger, så vill man, då är man då återvärd. Man vill, det här vi gör, det här gör det här. Och så vill man då bryta sig ut och göra något annat också. Det är en svår balansgång där, hur man ska orientera sig. Ja, där, precis. Jo, det är det. Men då tänker jag ge dig en liten möjlighet här nu då. Om vi säger så här, jag vet att du har spelat i Gåsmamman till exempel. Där var du inte Snärk. Knarkbaron. Precis. Om vi fortsätter lite grann på det spåret. Lite andra roller, helt andra roller här. Jag har med mig några bilder här. Ja. Tror du att du skulle kunna gestalta den här personen? Apropå skurkar eller? lite hårdare snubbar. Ja, det tror jag. Donald Trump. Ja, det är håret som vi får jobba lite på. Ja, du får växa ut lite och sen får du... Ja. Men vad hade du försökt plocka fram för karaktär hos den här personen då? Nej, det är väl den här låga hjärnkapaciteten. Nej, gud, kommer jag bli stämd nu? Nej. Ja, jag vet inte. Ja, men vet du vad, så här, alla roller, man får hitta det i sig själv. Alltså. Ja. Då skulle man hitta den här världsdumskallen i sig själv. Mm. Ja, men du ska känns som en utmaning att försöka göra Trump. Ja, gud. Ja, vi går vidare. Den här bilden har du också valt ut. Ja, det var bondskurkar. Vilken skurk vill man spela? Det är klart man vill ju vara bondskurk. Mm. Och det var Mikkelsen här, va? Ja, eller var lika bra som Mats. Ja. Han är fantastisk. Men det är väl också någonting, alltså det har ju också nästan som ett tag så var det ju, det kallades ju bondbrudar och sådär. Men det är ju nästan bondskurken, det är ju den som har blivit nästan för mest... uppmärksamhet nu för tiden. Ja, men det kan Bond också för sig. Ja, såklart. Bond själv kan man säga. Men hur gör man då om man vill sälja in sig själv? Man vet att det är filminspelning. Alltså, spelar man in en film på sig själv och skickar iväg den till någon agent då? Eller hur gör man? Om man inte blir tillfrågad, såklart. Mycket så här i den här, vad heter det, skärmvärlden. Ja. Nu kan man gör man ju provfilmer på sin telefon, kan man göra. Det är så? Ja, så nu ibland får man göra såna här helt galna provfilmningar. Mycket ryska skurkar, det är bara det jag får prova för. Njet. Ja, ta varje. Vi går vidare. Ville Vessla, ja. Mm. Ja, men det är väl en klassisk skurk. Det är fint. Ja. Mm. Håll i där så folk får se. Ja. Ja, det är ju stort spann på karaktären här, måste jag säga. Även om en del av dem är skurkar. Vad kommer nu då? Ja, du vet knappt. Ja, det får du berätta. Nej, men det är Judas. Judas, såklart. Ja, det är väl den största skurken, ja, precis. Vet vad jag har hört? Jag vet inte om det stämmer att Judas var rödhårig också. Att på den tiden som att rödhåriga människor, de var skurkar. Ja, men då är du ju halva vägen. Ja, det är sminket är hemma. Hör nu alla filmbolag hem. Nu ska ni ha Judas och ring Gustav. Ja. Mm. Men du, hur är det så att säga? Det här, du har ju, vi ska kolla på lite bilder. Du har ju faktiskt gjort ett och annat avtryck även internationellt. Vi har ju, Sacha Baron Cohens film om Bruno. Ja. Där du spelade en homosexuell mordreporter. Nej, det är assistenten. Spelade hans assistent. Jag var hans assistents assistent till och med. Det var till och med så, ja. Men sen blev jag uppgraderad till assistent. Ah, okej. Okay. Mm. Jag tror vi har lite bilder här på en brottningsscen som var ganska speciell. Där är du. Jag har fel. Men var det så när ni spelade in det här? Den här publiken... Det är på riktig gala. Det är på riktig sån här MMA-gala. Så de blir ganska upprörda här. Så att de vet inte hur... Alltså de här reaktionerna vi ser, det är äkta. Ja, de tror att det är två gay-män som bara går... Oj, nu får vi bryta. Jag tänker som dem nu. Hur var det att göra det här?
Nej, men snälla, ni måste ju stänga. Människor, redaktionen. Nej, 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 det går ju inte. Då stänger vi. Människor, vad gör ni med mig? Vad gör ni? Det är något fel på människorna. Men... jag är lite bättre form nu. Nu är det, va? Ja. Vi ska inte visa mer, men hur var det att spela in det där? Ja, men det var ju, vad ska man säga, nervkittlande. Nej, men det var ju en riktig MMA-gal. Alla scener i filmen är på riktigt. Och vi liksom söker upp de människorna med de största homofoberna, rasisterna, de som är liksom mest fördomar. Ja. Och försöker reta upp dem. Det är vad hela filmen går ut på. Och göra komedi av det. Och sen så, så att det är klart att liksom, det var ju skarpt läge. Det var ju en riktig sån här MMA-gala som vi gick in. Så när det kastades muggar med dryck och sådär, det var på riktigt alltså? Ja, ja. Så här var det faktiskt. Att vi gjorde galan en gång i en annan delstat. Ja. Och då började de kasta in stolar och grejer. Och en person hoppade in. En sån här. Ja. Så att nu, då åkte vi till en annan delstat och prövade det. Då hade de satt fast alla stolarna och de hade satt taggtråd. Det kan man se på filmen. Det är taggtråd där uppe så att ingen ska kunna klättra in. Jesus. Men sen är det också så att någon hade liksom fått loss stolen och kastade in stolen. Och det ser man där som nästan träffar mig i huvudet. Men då var jag, det var ett stort skådespelarögonblick för mig faktiskt. Ja. För att man säger, jag var helt, vi är där, det är på riktigt. Och man vet att folk kommer att se alla de här idioterna världen över och förhoppningsvis se de idioterna. Ja. Alltså det var lite... Ja, det blev uppmärksammad också så att på något sätt så kanske det ändå blev så som du ville då. Ja. Ja. Du, innan vi slutar ska vi också säga att Sjölyckan är du med i TV4 också som har premiär i början på april, va? Ja, nästa fredag tror jag. Med Henrik Schyffert och Lasse Åberg och Hanse Mosesson är med, tror jag. Marianne Mörk är också med, va? Ja, Malin Cederblad, Kiman och Rani. Titta, då har vi den här morgonrocken. Ja, den, ja. Jag har varit här i 14 år. Nej, men vad handlar den här om bara? Nej, men det handlar om vad ska jag säga, ett sommarställe. Det handlar om en familj som liksom, så är de på ett sommarställe, ett slags generationsboende. Ja. Och där är jag då ingift. Malin är dottern i huset där. Ja. Och sen är det alla de jobbiga förvecklingarna som blir. Om vissa vill vara ambitiösa och bygga och klippa gräs och andra vill ligga i hängmattan och läsa serietidningen. Förlåt. Det jag menar bara att det här när man delar sommarställe med släkten. Det var det så jag menade, va? Mm. Ja, det är väl bra sidor med det, men det kan ju vara jobbigt också. Så är det ju. Mm. Gustav, blir det någon träning idag eller? Ja, herregud, jag kan inte sitta här. Men då slutar vi då. Ja, det är nya danser. Du, trevligt att träffa dig. Och lycka till, du kommer gå långt. Ja. Jag är helt säker på. Sköt om dig och glad påsk. Detsamma.